Snälla, kan vi inte göra det nu? Ja, men det känns som vi har väntat för länge. Ja, men alla lägger på Facebook. Men vi har varit tillsammans i 3 år. Alla vet om att vi är tillsammans. Ja, men då spelar det ingen roll. Okej då. Sådär då. Då var det klart. Kolla, kommentar. Roliga och gulliga de är. Ja.